den häva fram och fräjtar fram ett litet finger och nu ska ni höra vad man just ett finger kan göra. Stick din näsan och skojer i skål, så har vi gjort oss en mellanmål. Ja, det, jag vet inte, inte planerat, men i vilket fall det var en brorsdotter till farbror Frej.